HIV, humant immunbristvirus. Jag heter Niklas Dirén och arbetar som lärare på Hälsogymnasiet i Bollnäs. I den här filmen kommer jag ta upp allmänt först om vad som kännetecknar virus. Sen kommer jag gå in på HIV-virusets uppbyggnad, HIV-virusets livscykel och varför HIV-virus är så farligt. Sen kommer jag avsluta med hur bromsmedicin fungerar. Vad kännetecknar virus i allmänhet då? Jo, de består enbart av arvsmassa, strukturproteiner och enzymer. De har ingen cellkärna, inga organeller och inget cellmembran. De kan ej föröka sig självständigt, utan de är helt beroende av en värdcell. De måste alltså infektera en baktericell, växtcell eller en djurcell till exempel. De har ingen ämnesomsättning. Det betyder att de behöver inte inta föda. De bildar inga avfallsprodukter, de tillverkar inte den energirika molekylen ATP till exempel, som vanliga celler gör. Och det som kännetecknar dem också är att de tar sig in i en värdcell och inuti värdcellen så förökar de sig genom att de utnyttjar värdcellens maskineri. Så de utnyttjar liksom enzymer och organeller som finns i värdcellen för att kunna föröka sig. Och sen tar de bildade viruspartiklar sig ut ur cellen. Och värdcellen dör oftast efter att viruspartiklarna tagits ut. Man brukar räkna virus som icke-levande, de flesta gör det, på grund av, ja, framförallt på grund av att de inte kan föröka sig självständigt, utan att de är beroende av en värdcell. Men även att de inte har någon ämnesomsättning till exempel. Det är två kriterier som är viktigt för liv. Så här ser HIV-viruset ut och det består av arvsmassa i form av RNA. HIV-viruset är nämligen ett retrovirus, vilket betyder att det har RNA istället för DNA. Men det fungerar på samma sätt, att i RNA så står den genetiska informationen hur, ja, vilka proteiner ska bildas, hur HIV-viruset ska byggas upp, helt enkelt. Man tror att RNA kom före DNA-utvecklingen, alltså att RNA var det som fanns från början. RNA kan dock omvandlas till DNA med hjälp av enzymet omvänd transkriptas. Och det sker inuti värdcellen. Och det här enzymet omvänd transkriptas, det finns i HIV-viruset, så det härstammar därifrån. Innehållet i HIV-viruset är RNA, strukturproteiner som bygger upp liksom själva viruset. Och inuti så finns det tre viktiga enzymer. Omvänd transkriptas som jag har nämnt, integras och proteas. Jag kommer strax förklara funktionen hos alla de här tre proteinerna, eller enzymerna. Vi börjar med omvänd transkriptas. Som jag sa så omvandlade RNA till dubbelsträngat DNA. Och det enzymet gör är att den tittar på virusets enkelsträngade RNA-sträng. Och har den som mall för att tillverka en komplementär DNA-sträng. Så att den har alltså virusets RNA, sen tar den nukleotider från värdcellen och bygger en komplementär DNA-sträng. Sen kommer RNA-strängen att brytas ner. Och då kommer en nytillverkad DNA-sträng att fungera som mall för att bygga ytterligare en DNA-sträng. Då har man alltså fått en dubbelsträngad DNA-molekyl. Så då har omvänd transkriptas omvandlat enkelsträngat RNA till dubbelsträngat DNA. Och varför gör den på det här viset? Ja, det kommer ni strax få förklarat för er. Först så tänkte jag förklara varför HIV är så otroligt farligt. Och det har att göra med att HIV angriper T-hjälparceller. HIV tar sig in i de här T-hjälparcellerna. Och när de tar sig ut, alltså när de nybildade HIV-partiklarna tar sig ut, då kommer T-hjälparcellen förstöras. Och T-hjälparceller är väldigt viktiga för immunförsvaret. För T-hjälparcellerna, de aktiverar andra immunförsvarsceller. Så T-hjälparceller, det är en typ av leukocyter, alltså vita blodkroppar, som är viktig för att aktivera andra. Så förstörs de, då kommer det påverka immunförsvaret väldigt negativt. Så att HIV, det leder till kraftigt försämrat immunförsvar. Så att HIV leder liksom till att man drabbas lättare av andra allvarliga infektioner och cancer.
Och det är det som är det farliga med HIV. Tänkte förklara här lite grann T-hjälparcellens roll i immunförsvaret. Och då har vi det första försvarslinjen, första och andra försvarslinjen, det brukar räknas till det ospecifika försvaret. Om det kommer in en bakterie eller ett virus i kroppen så är det här som möter dem på en gång då. Det kan vara fysiska barriärer som huden och slemhinnor som försöker stoppa dem rent fysiskt. Och pH, det räknas kanske snarare till en kemisk barriär då, som ser till att försöka döda bakterierna. Sen har vi fagocyterande leukocyter. Deras roll är att i stort sett äta upp bakterierna och virusen, att sluka dem. Sen har vi andra saker som feber, histaminproducerande mastceller och sånt som hjälper till då, på olika sätt att stoppa inkräktarna. De här fagocyterande leukocyterna, om de till exempel har ätit upp en bakterie, så kommer de visa upp en liten bit av bakterien på sin yta, alltså utanpå sin cellmembran. Och det leder till att T-hjälparcellen aktiveras. Så T-hjälparcellen kommer upptäcka den lilla bakteriebiten, som kallas för ett antigen. Och då kommer T-hjälparcellen aktiveras. Då kommer T-hjälparcellen förstå att nu har det kommit in en bakterie, eller för den delen ett virus, i kroppen och nu måste vi sätta in specialstyrkorna. Man kan säga att de här första barriärerna här, och framförallt de här, det är liksom spanarna som håller koll om det kommer in någonting. Och ser de och upptäcker någonting så kommer de aktivera T-hjälparcellen, kommer säga åt T-hjälparcellen att nu är det någonting som är på gång här. T-hjälparcellen i sin tur kommer aktivera specialstyrkorna. Och specialstyrkan består av till exempel T-mördarceller. Så att inaktiva T-mördarceller kommer omvandlas till aktiverade T-mördarceller. De är viktiga för de binder till, speciellt så binder de till virusinfekterade celler och till cancerceller och dödar den typen av celler. För att då kommer också viruset dödas helt enkelt, eller cancercellen dödas, vilket är bra så att den inte kan sprida sig. B-lymfocyter kommer också aktiveras. Och de omvandlas till både plasmaceller och till minneceller. Plasmacellerna, de bildar ju antikroppar och antikropparna, de fäster ju till ytan på bakterier till exempel och är väldigt viktiga för att stoppa bakterieinfektioner. Så att som ni märker här, T-hjälparcellen har en väldigt viktig roll i immunförsvaret. T-hjälparcellen aktiverar T-mördarceller som är viktiga för att döda virusinfekterade celler och cancerceller. Och aktiverar även plasmacellerna så att vi kan få de här viktiga antikropparna som binder till bakterier och stoppar dem. Och vad är det som händer om man får i sig HIV-viruset? Jo, HIV-viruset kommer ta sig in i T-hjälparcellerna, slå ut dem så att de dör. Då kommer vi inte få någon aktivering av mördarcellerna. Och vi kommer heller inte få någon aktivering av B-lymfocyterna. Och då kommer vi inte få några minnesceller och inga plasmaceller och inga antikroppar. Så det här kommer alltså påverka immunförsvaret väldigt negativt. Och det är därför personer med HIV lättare drabbas av cancer och allvarliga infektioner. Till exempel tuberkulos är en väldigt allvarlig bakterieinfektion då som HIV-personer har lättare att drabbas av till exempel. Ja, det här har jag också nämnt redan. T-mördarcellerna, de är viktiga för att döda cancerceller. Så har man inte några aktiva T-mördarceller, då drabbas man också lättare av cancer. Skillnaden mellan HIV och AIDS, och det har att göra med mängden T-hjälparceller. Inom parentes har jag skrivit att de också kallas för CD4 T-celler. Det har att göra med den typ av receptor som de har på ytan. Om mängden T-hjälparceller är lägre än 200 celler per mikroliter blod, då har man AIDS. Och även vissa symptom som man får kan användas för att definiera att man har AIDS. Så att när HIV-viruset liksom har förstört tillräckligt många T-hjälparceller, då har man fått AIDS. Så därför gäller det liksom att stoppa HIV-viruset så mycket som möjligt då, så att det inte
inte utvecklas AIDS. Om HIV-viruset ligger vilande i T-helpocellen eller förökar sig långsamt, då har man HIV, men det har inte gått så långt så att man har utvecklat AIDS. Förökar sig HIV-viruset snabbt, då kommer nivån av T-helpocellen att sjunka och då utvecklar man AIDS, heter det. Nu tänkte jag visa hur HIV-virusets livscykel fungerar. En livscykel, det är ju liksom HIV-virusets liv, kan man säga. Här har vi en T-helpocell. Vi har en receptor här på ytan. Vi har en ribosom och vi har en cellkärna. Det är de viktiga delarna som jag har tagit med. Här kommer HIV-viruset. Och HIV-viruset har vissa ytproteiner som gör att den kan binda till receptorn på T-helpoceller. Så att HIV-viruset har liksom som en nyckel. Receptorn fungerar som en nyckellås. Och det gör att den kan binda. Den här receptorn heter CD4 och därför kallar man ofta T-helpoceller för CD4-celler. Det som sker sen är att HIV-viruset kommer spruta in sitt RNA och sina tre viktiga enzymer. HIV-RNA kommer omvandlas till enkelsträngat DNA först av omvänd transkriptas. Och sen kommer en ny DNA-sträng bildas då, så att vi får dubbelsträngat DNA till slut då. Det här har jag förklarat tidigare i den här filmen. Nästa steg som sker är att integras, ett annat viktigt enzym som sprutas in till T-helpocellen, kommer integrera HIV-DNA i värdcellens DNA. Så det kommer liksom klippas in där och lägga sig där. Det som sen sker är att RNA-polymeraset, alltså RNA-polymeraset är viktigt för att bilda mRNA, som i sin tur är viktigt för att vi ska kunna bilda proteiner. RNA-polymeraset kommer åka längs med DNA-molekylerna och läsa av generna och transkribera dem. Det som sker är att RNA-polymeraset kommer transkribera HIV-DNA, de generna som HIV-viruset har lagt in där. Så då får man HIV-RNA eller HIV-mRNA, om man vill kalla det för det istället, men det är samma sak i det fallet då. HIV-RNA kommer att åka ut till ribosomen och även ut löst i cytoplasman. I ribosomen så kommer HIV-RNA avläsas, alltså translateras till långa HIV-proteiner. Så att här står ju koden för vilka proteiner som ska bildas, vilka HIV-proteiner som ska bildas. Ribosomen, det är proteinfabriken där allting det här sker. Se gärna min film som heter Från gen till protein och min film som heter Transkriptionen och en film som heter Translationen. Där går jag in i detalj på de här processerna, hur de går till, hur transkriptionen går till och hur translationen går till, så förstår ni det bättre. Nu blir det lite mer översiktligt och lite mer snabbt förklarat. Proteas är det tredje viktiga enzymet och proteaset har som uppgift att klippa de här långa HIV-proteinerna till färdiga HIV-proteiner. Det är nämligen så att de här långa HIV-proteinerna inte fungerar som de ska, utan de måste klippas till mindre enheter som sen kommer bygga upp HIV-viruset. Och sen kommer HIV-RNA och de färdiga HIV-proteinerna sammanfogas i nya HIV-partiklar som kommer spränga sig ut ur cellen och infektera nya T-helpoceller. Här har jag beskrivit det här också i textform, så här kan ni gärna trycka på paus och skriva av. Nu tänkte jag avsluta med att förklara hur bromsmediciner fungerar. Bromsmediciner kan fungera på olika nivåer i HIV-virusets livscykel. Så en del bromsmediciner, de binder till receptorn, vilket gör att HIV-partiklarna eller HIV-virusen inte kan ta sig in i cellen. De kan alltså inte låsa upp låset och ta sig in. Sen finns det andra bromsmediciner som förhindrar omvänd transkriptas att göra sin uppgift. Så att de binder till omvänd transkriptas och hämmar det. Och då kan inte HIV-RNA omvandlas till
HIV-DNA helt enkelt. Sen bläddrar vi fram lite grann. Sen har vi HIV-mediciner eller bromsmediciner som hämmar integras. Det innebär att HIV-DNA inte kan integreras eller infogas i värdcellens DNA. Och sen har vi på sista nivån så har vi mediciner som hämmar proteaset så att vi inte får några färdiga HIV-proteiner. Så det är sista steget då. Proteaser klipper de långa HIV-proteinerna till korta färdiga HIV-proteiner. Får vi inga färdiga HIV-proteiner så kommer vi inte kunna bilda några färdiga HIV-partiklar. Så det här har skrivit upp de fyra olika nivåerna som bromsmediciner kan verka på. Det var allt om HIV. Se gärna fler filmer om mig. Jag har gjort dels kemilektioner och dels medicinlektioner på två olika YouTube-kanaler. Så gå gärna in på båda och kolla lite mer om du hittar någonting som du skulle vilja se.